sett Brenda Coens film A Serious Man. Och jag undrar vad som har hänt med dem, om de har gått igenom någon, vad blir 40-årskris snarare för dem. Det här är ju det mest pessimistiska som de har gjort, och då har de ändå gjort ganska många mörka saker. Det är varken en thriller eller komedi, det är ett drama som i och för sig är väldigt roliga komiska bifigurer, men i stort sett så är det drama som handlar om att vad man än gör i livet så blir skit i alla fall, och sen så dör man. I've had marital problems. Honey, I think it's time that we start talking about a divorce. Larry, we're gonna be fine. Professional, you name it. Larry, we've received a number of letters denigrating you and urging us not to grant you tenure. I need help. We're gonna be fine. Jag tror att det här är främst en film för Coen-fans, och där de kan få ändå lite av vad man kan förvänta sig, nämligen väldigt bra rapp dialog, väldigt bra figurer. En liten knäpp på näsan på judendomen, som på senare år verkar vara någonting som de tycker är roligt att kasta in. En del roliga musikinlägg och även Mariana-inlägg. Tried to be a serious man. Tried to do right, be a member of the community. Please. Just tell him I need help. Mama. Please. We're gonna be fine. I need help. Mama. We're gonna be fine. Å ena sidan så ser en väldigt välberättad historia, och det finns väldigt många bra figurer i, inte minst Larry själv som man verkligen känner med. Men å andra sidan så vet jag inte riktigt vad den vill säga mig. Den är liksom, den är väldigt pessimistisk, men den är samtidigt ingen domedags mörk, även om den slutar med en klart biblisk referens. Eller jag vet inte, den kanske finns i Toran också. Där faktiskt domedagen nästan kommer. Så det är lite svårt att liksom bara känna efter vad det här är för slags film. Men en stark trea naturligtvis. Och den är ju, det finns oerhört bra dialog filmen igenom, vilket lite kännetecknar Coen på senare tid, tycker jag. The rabbi is busy. He didn't look busy. He's thinking.